Så där är jag. All of these men of God, festooned in gold and silver. It is enough to make one blind. We are blind of now. Lanius was our only king. He saw straight and fought alongside Arturius. We have been blind. Level 160 var det på han. Så det var tur jag hittade pilbågen, för annars hade det blivit svårt. Hej och välkommen tillbaka till Assassin's Creed Valhalla. En sak jag måste titta först är att jag fick Ezio's outfit. Det blir lite coolare faktiskt. Måste ju gå med, men det kanske inte är värd så mycket i Armor 22, 28, 31. Jag får köra när jag får lite bättre runor helt enkelt. Ja. Jo, det om det. Nu ska vi se, vart ska jag då? Jag ska väl egentligen in hit. Jag missade ju festen. Eftersom jag jagade iväg efter barnen. I heard shouting. Is something wrong? Holger robbed me, and I demand he be punished. Rot disappointed word. Does the deer rub the stream when she takes a drink? Does a cow rub a field when he crops on sweet grass? Eivor, this matter requires sensitive judgment. Will you? Of course. Jag får titta mot sidan. Please. Well now, there is no excuse too small, I see. Nothing to keep you from coveting that seat, is there? In Sigurd's absence, who has better claim to oversee these disputes? You might leave them to work it out for themselves, but that would mean letting go, would it not? Please start again. Tell me all that has happened. I will start. I have been falsely accused by this Saxon Philistine. A filly, what? Are you mocking me? Silence, please. I'll hear both of your complaints and render a decision, awarding compensation if needed. Understood? Rowan, tell me your version of these events. As you are aware, Holger and I are neighbors. Near enough that I often catch him at my stables, stealing my tools. Borrowing. Holger, let him speak. Stealing, borrowing. My point being, I have always allowed him to use whatever he pleased. I greatly admire your Norse generosity and had hoped to match it. But this morning, Holger stretched the limits of my grace. Entering my stables for their feed, I found my most beautiful, gentle mare stripped of her tail. Bereft, not a strand in sight. I am ashamed to say my natural suspicion drew me to Holger, and how right I was. For when I peered across the lane, there he was, gripping a horsetail brush slathered with indigo, dragging it across a sheet of Painting, Rowan. I was painting. You make it sound so crude. You see? Such willful arrogance. It will take ages for Ilgafur's tail to reach its former length.
I demand compensation. I understand. Thank you, Rowan. Holger, let me hear your side. Eivor, you have known me as a skald for years. You have seen how my poems bring life and joy and wisdom to our people. And you know that my work requires a certain, let us say, freedom to make use of rare resources to compose my verses. Often when lacking the proper tools, I have made use of novel items. Alvis's walking stick, Tovi's inks, all were given gladly. You cut off my horse's tail to make a brush, you bleed. Rowan? As I was saying, this morning in the throes of poetic reverie, I realized that my latest piece required delicate brushwork. I could have used a frayed stick, some cloth, my hands, but no. I needed something gentler, softer. To make a perfect brush, I needed the fine hairs of a well-raised horse. And so I availed myself of a local resource. You clipped Alfgafur's tail to the rump without asking. It was early. I did not wish to wake you. Thank you, Holger. I believe I understand your position. I believe I have heard enough. If you'll... My horse looks like a fool, Eivor. No handsomer than a donkey now. You must do something. Do not conflate hair with beauty, Rowan. She remains radiant. Elgifur's hair will grow back in no time. Quiet, both of you. Now listen. Raka honom så blir det fritt. Holger, Rowan is clearly in the right. You sheared the tail from his horse without gaining permission. I borrowed the tail. Borrowed! Does the reality of regrowth not make this a victimless crime? It is a two-victim crime, Holger. Though they are unharmed, you took without asking, and that will not do. As the horse's value has diminished significantly, you will pay Rowan its market price. But the horse was not for sale. Rowan, admit it. My decision is final, Holger. Pay what you owe and meet tomorrow as friends. And if I do, may I keep the horse? Pay the man and be done with it. Rowan, does this satisfy you? It does. Thank you, Eivor. Good. Then by Tyr's blessing, let this matter rest. We are done Alright. here. Return to your homes in peace. Har det inte varit lättare att bara betala en viss summa för... Would you allow me to pay you with a vibrant painting? After all, in some ways you helped in its creation. Absolutely not. Silver is the only color I wish to see from you. Ja, borde i alla fall bara betala för svansen. Ja, men Oh, hello, Eivor. Good day. vad glad hon lät. He is quite a character. I almost envy him. To see the world through such a muddy glass and live with such petty concerns. He hasn't a care in the world. Let's not walk too far with that idea. I need you right where you are. East Anglia is with us. Their King Oswald has pledged his loyalty to us. Eivor Kingmaker, we shall call you soon. Some interesting news. King Ceolwulf has sent Ceolbert to Shropshire. He hopes to install him as Elderman there. Good for Ceolbert. He should do well considering all he has learned from you. I gave him only a taste of my knowledge. The rest he will need to figure for himself. One more thing. I do not know if you heard, but Svend passed away a short time ago. The poor man slipped away in his bed. I had not heard, no. And how is Tovi? She must be gutted. It has been rough on her. She spends quite a lot of time at his burial mound. Speak with her, if you have the time. Vad visar de egentligen? Scribble from Randvi. It has become increasingly difficult to look across the alliance table at Eivor and not think of what could be. I tell myself it is only Sigurd's absence
but the light grows thinner, weaker by the day. Lite avis med andra ord. Thank you from Seolbert. I wish to thank you and Eivor and the rest of the settlement for the great kindness you have shown me and the things you have taught me. Though I may have felt a nuisance at times, these days I spent with all of you were joyous and educational. Though I go now to do the work that I was meant for, I know that I will return to this place and its people one day, and I look forward to that. Take care until we meet again, Seolbert. Jag ska försöka gå till Tove. Hon är väl tatuerar han om inte jag är helt ute och cyklar. Vet inte om det är här. Det här hon är i alla fall. Hon står inte där. Stallen har jag redan byggt. Men här, jag vet inte om jag har inte råd fortfarande. Det hade jag inte förra gången heller. Jag kanske ska ta och köra en raid eller 2. Vilken är närmast? Vad är jag för 73? Kör den raiden helt enkelt. Så vi ser om det går att klara en raid som är required level 90, eller inte required utan suggested power 90. Man your oars. Run up the zero. Så får vi se. Det kan ju vara intressant. Jag borde kunna klara av det, kan man tycka. New territory. Borde ta och springa runt och ta lite av utkiksplatsen också, bara för att se om det finns något annat. Ser inga fiender någonstans, men de kommer väl, antar jag. De bara jagar allihopa.
Måste ju plocka ner de här. Bleeding dunghill. Feel my breath on your neck. Men jag tar ingen skada av dem liksom. Jag bara skjuta ner den antar jag. Men han är bra på att träffa med pilbågen på ett långt avstånd i alla fall. Jag tror jag måste skjuta ut han för jag tror inte... Ja, det är en Templar. Så där ja.
all of these men of God, festooned in gold and silver. It is enough to make one blind. We are blind of now. Lanius was our only king. He saw straight and fought alongside Arturius. We have been blind. Level 160 var det på han. Det var tur jag hittade pilbågen, för annars hade det blivit svårt. Måste bara kolla vem det var. Jag ser ju ingen som jag har gett mig på. Vänta. Nej, det var han. He is a trusted adjutant of the anvil. För det här är ganska viktigt att plocka också. Raid-dax. Ja. Jag kommer ihåg att jag gett mig på. Felt by treachery. Sharp edge. Well-placed cuts. Looks like a Saxon blade of some kind. Watch my back! I use lift. Vad är det här då? En till? Nej. Confirm kill på honom, men då kanske bara... Jag måste gå in och ta lite av grejerna, det är därför jag raidar ju. Give me a hand over here. Nu då? Come, help me with this. Så, det var det jag ville ha. 25 meter, här har vi också en. Hey, can't do this alone. Some good takings here! För mycket här helt enkelt. Jag behövde den här också. Jag behöver 200 av den där till. Det är därför jag raidar.
Jag vet inte, har vi några fiender kvar? Där inne är det ett gäng i alla fall. The other side must be barred. Den här också barrikaderad, och det är antagligen att vi ska upp. Han bara skjuter. Det ser ut som det var, nej, det var ett fönster som var stängt. Ja, vi får väl klättra upp på tornet och se om det är någonting då. Känns ju inte riktigt som att vi kan komma in den vägen heller. Ja, vi får helt enkelt slå ihjäl alla och kolla. God won't let us lose. Already died. No paradise where you're going. Så där är jag. Vi tar allting annat så länge. Här kan vi antagligen få upp dörren. Help me out here. Många sådana här, det är trevligt. Nu är det bara den där kvar. Det lär ju vara den som är the grand prize. Men nu kommer vi in där. Finns det någon källarväg eller någonting som tror vi? Must be blocked from the other side. Jag tror man skulle skrämma ut dem.
kan inte göra så mycket förutom att skjuta sönder fönstret. Det borde finnas något fönster man kan skjuta sönder så att det inte blir... Så där ja. Där känns det som vi borde kunna komma in. Let's be knowing you. What's going on? Stay sharp. God damn you! Jag kan inte blocka den. Så där ja. Det var lite fel när han var precis vid väggen. Och sen ska vi luta det här stället också. Den är där inne. Okej. Så kunde vi inte öppna den här. Hur kommer vi in där nu då? När vi har gjort så stort gemak med att komma in, så måste vi kunna komma över på den där sidan på något bra sätt. Så där. Jag hoppas att det är lite mer här i. Var det inte mer här än vad det var i något annat ställe?
Jag vet inte varför jag får confirm kill på dem, men det är väl lika bra. May you feast at Odin's side, warrior. Jaha. Ja, jag fick XP av det. Raid complete. Ja, det var ju level... Att man skulle vara level... 90. Det är ju så jag slåss hela tiden, så det är lika bra. Ja, men jag tror jag ska hoppa hem och, eller inte hoppa hem, utan jag ska försöka, i och för sig så kan jag hoppa hem och göra det som det var dit, va? Det är där, nej, det är här jag bor. Då ska jag ta och försöka bygga upp lite mer i byn och se hur långt det jag har räcker. Men jag fick ut en Templar som var level 160. Eller suggested power 160. Nu ska vi se om vi går in och zoomar in här då. Det här var det jag byggt. Yes, one more. And only because you all have such good taste. Yes, one more. Fishing at, då borde jag kunna fiska sen. Om jag skulle behöva det. Thanks for the good work, Eivor. Got a real little fishery going here. Are you the man in charge? It's my grandfather, really. But he says the best way to learn responsibility is by working. Besides, between you and me, I'm better at it. More of a people person, you know? I do. It's good to have you. Both of you. Yes, one more. And only because you all have such good taste. Now, this one begins in a long time ago. Nu brinner den här igen. Novit, I see you brought back your shop. Oh, yes. And have I found some treasures for you? Show me what you have. Have a look. How can I earn tokens? Ah, simple. Try the festival activities or help around the settlement. I must take my leave. Okej, då är det jag får göra. Men det får bli i nästa video som kommer. Det här var Raid.
Och en raid-video helt enkelt. Nästa video blir det här, den här festivalen. Och jag hoppas ni tyckte det var roligt att titta på det. Om ni har gjort det så får ni jättegärna lämna en tumme upp på videon och tryck gärna på prenumerationsknappen också, så ser jag att ni stödjer den här typen av content på min kanal. Och fram till nästa gång så hej hej.